Här paraderar ledningsregementet Enköping och helikopterflottiljens livgrenadjärer. Här finns också arméns musikkårsveteraner. Och när ni hör trumpetarna här så är det alltså 100 meter innan kalaschen kommer för att inte skrämma hästar och så vidare. Men nu har man kommit, det är sådan hastighet ändå att man snart har passerat då Hamngatan och ska ge sig in runt Sergels torg och in bland Hötorgshusen och Kungsgatan som ju har lång och intressant historia av framförallt parader. Häraldstrumpetare rider före ekipaget. Häraldstrumpetare som spelar Videte Victoria Venit. Här kommer Victoria. Och de trumpetarna är väldigt viktiga för de signalerar just framåt marsch och de kan signalera hastigheter. För det är det bästa sättet att styra hela den här paraden.